ska vi tala om romansbedrägerier. Och det här kan ju hända vem som helst. En person som inte räknade med att bli bedragen, det var Pernilla Sjöholm. Mm. Men hon var inte ensam om det. Simon Levjev, han levde ett liv då i lyx, en chimär i lyx i alla fall. Och han lurade och träffade kvinnor via Tinder. Och så blåste han dem på enorma summor pengar. Och det här kommer in dokumentär på Netflix nästa vecka. Men vi tar en titt redan nu. I shared my whole heart with him. And then he asked me if I wanted to travel with him on a private jet. I was like, shit. He took me to a 5-star hotel. He said we had a special connection. It felt like stepping into a movie. And then in the middle of the night, he said there was something he wants to tell me. He said he has threats against him. He needs our cash. $20,000, $30,000, $140,000. Välkommen hit, Pernilla Sjöholm, som är alltså en av de här kvinnorna av många som har blivit utsatta för den här romansbedragen. Mm. Alltså, frågan är, hur började det här? Kommer du ihåg det? Ja, alltså det började med att jag matchade och träffade Simon första gången på Tinder. Och det var februari 2018. Sen träffades vi första gången i Amsterdam i mars. Då var du ändå lite så här försiktig, eller hur? Ja, absolut. Ja, för första gången när vi började prata, då försökte han ju flyga med mitt jet över till Barcelona på en gång. Det vägrade jag inte på, så det var lite konstigt. Men, så att vi träffades där. Men jag vill nog faktiskt flika in att jag tror nog, man får gå in och kolla på filmen sen också. För att han har ju inte bara gjort romansbedrägerier. Bedragare generellt, de jobbar ju inte bara på ett sätt. Och det här var en vän till mig. Det här blev en god vän till mig. Så att vi hade ju inte ett kärleksförhållande på det sättet. Och han är också dömd för andra brott. Han är dömd för andra brott, ja. Men vad var det du fastnade för i liksom Tinder-stadiet? Och att du ändå du fattade beslutet att träffa honom? Alltså det som jag gillade, det var ju att han såg ut att resa mycket och ut och vara på olika platser i världen, vilket är ett av mina nöjen. Jag älskar ju att resa. Så att det jag egentligen letade efter då, liksom, det var ju någon som kunde spendera livet med mig och ut och uppleva världen med, och som hade varit lite äventyrslysten. Och rätt kul prick då, när ni träffades också, eller? Ja, absolut. Jag kände ju verkligen så här att det var den här personen, du vet, när du träffade. Vi fick en jättebra kontakt och en jättebra relation, och vi hade ju väldigt roligt. Jag kände nästan så här, men gud vad konstigt det kändes för 2 dagar. Det kändes som att vi hade känt varandra i 10 år, nästan. Och i vilket läge förstod du att han hade lurat dig? Det kom ju nästan 1 år senare. Nu spolar vi ju fram till 2019, slutet på januari. Och det är när norska tidningen VG kontaktar mig. Jag har ju börjat misstänka lite grann där att det kan vara någonting som inte riktigt stämmer. För du har lånat ut pengar till honom, ganska mycket pengar. Ja, precis. Jag har ju lånat ut strax över 500 000. Ska jag vara jätteärlig så har jag inte ens orkat gå in och räkna exakta siffror, men någonstans mellan 5 och 6. Och vad var det som fick du att göra det? Han verkade trovärdig. Han sa att han var son till en väldigt rik person. Ja, men det är ju inte riktigt det som gör det, utan jag menar, det som var, det var ju att han satte sig en säkerhetsrisk och inkluderade mig i den. Så att det blev ju också ett bakomliggande hot att liksom, nu kan det hända någonting. Så att jag menar, man går ju in för att försöka hjälpa sina när och kära, så att de ska må bra och sitta säkert och även se efter sig själv. Så att han och hans team gjorde det ju väldigt smart på det sättet. Att det handlade ju inte bara om, hej, jag har jättemycket pengar, men nu har inte jag några pengar idag, kan jag få det? Han och hans team, säger du? Ja, precis. Så han var inte själv? Nej, han var inte själv, utan de har ju varit 3 stycken. Så att han har ju alltid haft andra personer runt omkring sig som har bekräftat hans identitet också. Vilket samhället i sig också har gjort. Men jag menar, om du träffar gamla vänner och arbetskollegor och folk som har jobbat med honom i många år, en livvakt som har jobbat med honom i många år. Alltså, du har ju då flera olika karaktärer som bekräftar hans identitet. Och det är även det när du checkar in på en flygplats, ett hotell eller någonting liknande, och alla säger, men välkommen tillbaka, Mr. Levi. Mm. Och du vet ju nu att detta var en formel. Mm. Han använde sig av. Precis. Och det funkade i många fall. Det gjorde det absolut. Och det de jobbade med efteråt, det var ju med hot för att tysta ner. Och även den här allmänna liksom skuldbeläggningen man har.
emot offer. Så att man vill ju oftast inte tala ut om att du har blivit bedragen. För att i samhället så gillar man på ett sätt att klanka ner på offer och säga att ja, men det där, det skulle aldrig hända mig. Är du så dum, då får du skylla dig själv nästan. Och vi kan faktiskt ställa frågan till Jan Olsson som är polis på Nationellt IT-brottscentrum. Jan, det här är ett problem med den här typen av bedrägerier, eller hur? Att man skäms för att vara utsatt för såna här bedrägerier. Om någon dum anledning så tror man eller tycker man att man har varit dum och gått på det här. Men man är ju ett brottsoffer och absolut ingenting annat. Man är inte på något sätt medgärningsman. Och det är det de känner, att omgivningen ska tycka att de har varit dumma. Men det har de ju inte. De här är ju proffs. Jag berättade, det som vi får höra här från Pernilla, det är oerhört raffinerat. Vilka metoder liksom använder de sig av? Det här är ju i och för sig, han är ju rätt exceptionell. Jag känner igen honom sen tidigare också. Han är väl efterlyst lite både här och var. Men vad de gör är ju att nummer ett för att kunna bli en sån här bedragare, det är att du ska sakna totalt emotionell förmåga och se den skada du åsamkar andra. Och sen har man ett otroligt förtroendeingivande sätt. Det vill säga man kan sälja sand i Sahara. Så att de här lyckas vilseleda sina offer, det är absolut inte konstigt, tvärtom. Ja, vem 17 skulle kunna stå emot en sån här person som bygger upp en sån här värld som egentligen inte finns? Några varningstecken man ska vara uppmärksam på? Ja, traditionellt sett när det handlar om romansbedrägerier, det är ju att de kommer till en punkt där de efterfrågar pengar av någon anledning. När de inför det har byggt upp en figur av sig själv som är då hyfsat förmögen och åtminstone inte har några skulder, om man säger så. Och helt plötsligt ska man ändå behöva låna pengar av någon anledning. Här är det ju tufft då, som kanske man blivit nykär och så vidare. Men här måste man fundera ett varv till. Kanske googla på den här personens namn om man förekommer på nätet som varning för den här personen. Alltså göra vissa åtgärder. För börjar man efterfråga pengar, då måste man fundera lite till. Lättare sagt än gjort, men det är mitt tips. Avslutningsvis, alltså, hur svårt eller lätt är det att få den här typen av bedragare fällda? Ja, den här typen går ju faktiskt absolut att få fällda, och det gör vi också. De här som jag kallar sol och vårare, det vill säga man träffar dem i det fysiska livet. Svårare är det ju med de som bara träffar den andra på nätet, alltså en internetuppkopplad version, en digital dating-site eller någonting i den stilen. Där är det mycket, mycket svårare. I de här fallen så brukar vi lyckas. Tack så mycket, tack. Jan Olsson. Hur var det med... Sen bröts kontakten och du får ingen kontakt överhuvudtaget. Eller har du sagt att jag vill ha tillbaka pengarna? Och... Ja, men gud, ja, självklart. Men sen är det också så, jag varit utsatt för mordhot. Så att det blev ju... Det överlämnades ju till polisen och sen så stängde jag ju ner och blockerade bort allting. Vad har hänt med honom? Han blev gripen i Grekland och han har suttit i fängelse i Israel i några månader där han egentligen kommer ifrån. Dock så släpptes han ut på grund av corona. Så att han är ute och gör exakt samma saker som han har gjort innan. Mm. Och hur, alltså, det här var ju en person som du trodde var din vän. Och sen visade sig inte vara det. Hur har det där förtroendet liksom påverkat dig att han bröt det så grovt? Jag har jättesvårigheter att lita på folk. Jag kan ha bra perioder och dåliga perioder, men jag kan till exempel tro att när en människa gör någonting fint eller någonting bra för mig, så kan jag också tänka att de har en dold agenda. Att människor inte är så snälla som de utger sig för att vara. Faktiskt. Var du en sån person som tidigare tänkte att det där kommer aldrig hända mig? Ja, det skulle jag faktiskt säga. Det var precis så jag tänkte. Jag tänkte så här, men gud, är man så dum då får du skylla dig själv. Jag tänkte verkligen så. Men jag har fått lära mig också hur systemen och allting är uppbyggda och hur det verkligen är att sitta där. För att det handlar inte bara om pengarna. Pengarna påverkar dig och du kan hamna i jättemycket problem. Men det handlar också om det psykologiska. Vad det gör med dig att råka ut för det här och sen också bli dömd av ett samhälle när du har råkat ut för ett brott. Men vad skulle du säga då? Det här är ju inte ovanligt idag och de blir mer och mer raffinerade. Ja. Vad ska man tänka på? Jag tycker faktiskt att vi borde få till lagändringar och vi borde sätta mer press på systemet. Polisen behöver framförallt mycket, mycket mer resurser. Det är så mycket bedrägerier idag att det är helt sanslöst och de har inte rätt resurser för att ta hand om dem. Jag tycker också att samhället borde ta ett litet aktivt ansvar också. Till exempel, ja, men jobbar du i en hotellreception eller något sånt, kanske ska kolla att kortet stämmer överens med det här passet.
kolla en extra gång när du sitter på passstationen där eller på flygplatsen. Är det här verkligen ett riktigt pass? För att han har ju lyckats med alla de här bitarna. Sen kan jag också känna lite grann med, även med bankerna. Jag har ett rättegångsfall nu med bank i Holland. Kreditkortsutgivarna, alla de här bitarna. Det är för lätt, helt enkelt, att de att också tar sitt ansvar. Du, tack för att du kom och berättade. Ja, tack så jättemycket. Och den här dokumentären släpps alltså nästa vecka på Netflix. Tack så mycket för att du kom. Tack så mycket.